Tjena allihopa och välkomna till den sista videon. Jag vet inte varför jag gjorde tjena eller sa det. Nej, men det här blir den sista videon för jag. En kvällsvideo. Ja. Jag har inte mycket att säga godnatt och så gott, så ses vi imorgon. Vi ses imorgon, Elin, Albin, Kevin och Linus och Agnes och alla. Ja, men vi ses imorgon i skolan. Ja, och ni som tittar på min kanal, ni ser mig imorgon. Ja, men det vill bara önska godnatt och så gott, så ses vi imorgon. Ja, som vanligt. Ja, ja, då är det torsdag, nästan helg. Ja, men då är det tack för mig, så ses vi imorgon. Gilla, kommentera, prenumerera, här på inkomsten, dela. Jag kanske glömmer det ibland, men ja, nu sa jag det, så vi ses imorgon. Godnatt och så gott. Hej då.